Jamie, jag brukar cykla för att slippa bära fågelmat. Ja, okej. Okay. Det vill säga svart. Vad heter den? Svart huvud. Se till att försöka röra mig sakta. Ja, jag var himla dig. Ja, trevligt. Fan, jag ser hur satan vad jobbigt det är ute. Ja, vet du. 70. Ja. Jag får bara 70. Ja, det är tidsmässigt. Det blir lite kallt. Ja, det var bra. Den är verkligen svart. Ja, så ska den se ut. Och är det någonting som man reagerar på direkt när man ser den, så är den här blodröda näbben. Utan att tveka. Den är ju nästan dubbelt så stor än en skrattmås. Jävlar eller hovlar? Den är näbben. Den här frågan som står bakom, att det blir någon optisk effekt i kikaren, så att han blir ännu lite större. Ja, det är ju något ljudet på det, jag har läst om det. Det här helt, men den är större. Det, är ju helt upp. Det kommer alltid nya. Du lösta. Ja. Fan, nu verkar det som att du hittat något som stämde också. Brunglada. Det är ju tunt, ganska tunt det. Ja. Hur såg det här? Det var på väg upp ifrån tornet där, ut mot vägen. Och så var det svårt att satt på marken vid sidan om på höger. Är du klar, Magnus? Vid dungen. Ja, okay. Det är snart för dig. Hur såg du på den såg för karaktär? Så? För de är ju livliga. Alltså. Ja, skätten kan man tycka att det är skillnad på rödlada. Och färgen, ja, du såg att du var glada, menar, för brun kärlek är ju... Jo, sen det ju, såg jag med en gång. För sen hade ju